För efter Socialdemokraternas katastrofval i höstas som blev partiets sämsta sedan 1914 så tillsattes ju en kriskommission. Och idag lägger kommissionen fram sin rapport med olika förslag och analys. Och Adnan Shakarabi finns här, välkommen. Tackar. Som är kriskommissionens ordförande. Så här ser rapporten ut. Omstart för socialdemokratin står det på framsidan. Vad är det viktigaste förslaget ni kommer med? Att vi måste tillbaka till egentligen en klassisk socialdemokratisk agenda där man har tydligt fokus på reformer. Och det måste främsta målet vara full sysselsättning. Alla som kan jobba måste få möjlighet att jobba, och det måste socialdemokratiska politiken vara fokuserad på. Men vad är det som är så nytt med det? Har det inte alltid varit det målet? Det har varit så, men vi har inte fokuserat riktigt på de frågorna under de senaste åren. Inte på ett sätt som har i alla fall uppfattats av väljarna. Jag tror att det är oerhört viktigt att Socialdemokraterna kommer tillbaka till det. Att vi har verkligen en politik som ökar Sveriges konkurrenskraft och som ger möjlighet för människor att arbeta. Vad är det som har gjort att ni har misslyckats med detta under de här senaste åren? Vi har egentligen försökt att fokusera framåt nu. Vi tror att det är jätteviktigt att utveckla politiken och våga vara självkritisk på så sätt att erkänna också att även under en period som vi styrde Sverige så stod väldigt många människor utanför arbetsmarknaden. Men var självkritisk nu då? Vad var det som gjorde att det ledde fram till det här? Jag tror att vi fokuserade kanske inte tillräckligt mycket på kunskapen. Vi måste nu sätta fokus på att öka kvaliteten i svensk skola. För det handlar ju om att öka Sveriges konkurrenskraft. Ska vi se till att alla människor som kan arbeta också arbetar, så måste vi öka Sveriges konkurrenskraft. Och då måste vi ju också erkänna att vi kan inte tävla med låga löner. Vi måste tävla med kunskap, med att ha en arbetskraft som är väldigt välutbildad. Så vad betyder det för förändringar för skolan då till exempel? Vi måste satsa på läraryrket. Vi måste höja statusen på läraryrket. Vi måste se till att det blir tydligare ledarskap i skolan. Sen måste vi också faktiskt börja bygga upp vuxenutbildningen igen. Vi måste ge möjlighet för människor att röra sig mellan olika branscher när vi har strukturomvandlingar i vårt samhälle. Har ni varit dåliga på att våga ta det här, att ställa krav på elever och på lärare? Jag skulle vilja säga att vi har fokuserat på fel saker. Den socialdemokratiska skoldebatten har ju under de senaste åren handlat väldigt mycket om att förhålla sig till Jan Björklunds idéer om betyg. Det är inte det som är den största utmaningen för svenska skolan. Det är kvaliteten, det är kunskapsnivån i svenska skolan som borde vara det som vi fokuserar på. Och vi har nog inte gjort det. Nej, vi har kanske diskuterat alldeles för mycket betygsfrågorna, alldeles för mycket driftsformer och friskola, ja eller nej. Det måste ändå handla om innehållet i skolan. Och när det kommer nu rapport efter rapport som visar att skolresultaten i Sverige försämras och vi tappar i förhållande till andra västländer, ja, då måste vi ta det här på allvar, och då måste Socialdemokraterna också våga prioritera upp skolfrågan och utbildningspolitiken. Mm. Det är en fråga, skolan och utbildningspolitiken. Vad är andra viktiga områden? Han kastade ett väldigt kort öga på rapporten här, och han ser att det stod att ni kan tänka er höjda skatter. Vi tror att det behövs en skattereform. Och vi tror att den här skattereformen bör vara en reform som åtminstone flera partier ställer sig bakom. Vi vill ha en blocköverskridande samtal om skatterna. För det som har hänt nu under de senaste 5 åren, det är att vi har diskuterat skatter isolerade från varandra. Vi har inte haft liksom ett helhetsperspektiv. Och det har i praktiken inneburit att vi har frångått de principer som gällde när vi hade skattereformen 1990. Men när du tänker en skattereform över partigränser, då tänker du det alltså även den borgerliga alliansen? Absolut. Ja, men hur intresserad av dem av höjda skatter då, tror du? Jag hoppas att de är intresserade av att öka Sveriges konkurrenskraft. Och då är det ju verkligen viktigt att man har också ett skattesystem som är hållbart och som det finns en enighet kring. Det, men det låter mer som ni orienterar er mot det rödgröna samarbetet än mot allianspolitiken. Vi säger inte att skatterna ska höjas. Vi säger bara att om vi inte får fler människor att arbeta och vi samtidigt vill ha den här höga kvaliteten i välfärden, då kan vi inte utesluta att skatterna höjs. Mm. Men huvudfokus måste ju ligga på att få fler människor att arbeta så att fler människor också betalar skatt. Är det några särskilda skatter som ni kan tänka er att de kommer att kunna höjas? Nej, vi säger att titta nu på helheten och genomför reformarbete nu när det gäller skatterna. Vi behöver en skattereform, och den skattereformen ska inte bara vara en reform som förs fram av ett block eller ett parti, utan det måste finnas en enighet så att det finns också hållbarhet i reformen. A-kassan har varit en stor fråga under den senaste valrörelsen, och där föreslår ni någon slags tidsbegränsning. Vi säger att A-kassan måste vara en omställningsförsäkring, men det innebär inte att man ska sen
hänvisas till försörjningsstöd, socialbidrag. Utan vi menar att en omställningsförsäkring där man ges möjlighet då att söka sig till andra branscher och andra jobb. När en omställningsperioden är över, då ska det vara statens skyldighet att erbjuda beredskapsjobb eller utbildningsplats. Och det ska vara den enskildes ansvar också att ta emot dessa erbjudanden. Mm. Det är flera förslag på politiska förändringar, även organisatoriska förändringar finns med. Vad är viktigast där? Vi ser att Socialdemokraterna måste bli Sveriges öppnaste, nyfiknaste och ödmjukaste parti. Och det innebär ju att vi måste faktiskt genomföra en del förändringar. Vi måste öppna upp oss för omvärlden. Någonting som Socialdemokraterna var väldigt bra på tidigare, det var att man kunde knyta till sig forskare, människor från den akademiska världen, externa krafter som kom in med nya idéer till Socialdemokraterna. Vi måste nog erkänna att vi har blivit sämre på det på sistone. Och det där måste vi förändra. För vi måste ta in nya idéer. Och ska vi ta in nya idéer, då måste vi också knyta till oss de som finns i akademin i forskningsvärlden. Mm, men du pratar om experterna. Hur är det med medlemmarna då? Vi säger att medlemmarna borde få ett större inflytande. Och där tittar vi gärna på medlemsomröstningar så att man direkt kan påverka resultaten i olika sakfrågor genom att kunna delta i omröstningar och faktiskt rösta. Mm. Det har varit mycket kritik för att det finns en för stor slutenhet i partiet och bland annat då när det gäller den här valberedningsprocessen. Men är det inte för sent att påverka det nu inför ett nytt partiledarval? Vi fokuserar inte på den nuvarande processen som pågår just nu. Det finns ju hundratals valberedningar som jobbar i socialdemokratiska partier på lokal och regional nivå och som jobbar nu kontinuerligt också inför valet 2014. Och vi vill gärna öppna upp den processen. Vi vill ha större öppenhet och vi tror att det är jätteviktigt för Socialdemokraterna. Om man återigen vill sätta den politiska dagordningen, då måste man också öppna upp partiorganisationer och locka nya medlemmar, nya människor. Mm. Men det är inte många veckor kvar till den stora valberedningen ska föreslå ett nytt namn som ska som efterträdare till Mona Sahlin. Och så småningom kommer en ny partiledare och en ny partiledning med flera människor. Vad är det som säger att de bryr sig om vad ni har skrivit i den här rapporten? Det vet vi inte. Vi har haft perspektivet att vi måste ta fram ett bra underlag. Nu lämnar vi det här underlaget, vår rapport och våra rekommendationer till partistyrelsen. Så när det är upp till partistyrelsen och den kommande partiledningen att ta del av detta och använda de delar som de anser nyttiga för Socialdemokraterna. Vad är det som du tror som gör att de kommer att lyssna på er? Jag tror att det som är viktigt är att vi har utgått ifrån en samhällsanalys. En stor del av den här rapporten handlar egentligen om hur vi analyserar samhället, hur vi ser på samhället. Och jag tror att Socialdemokraterna behöver en självständig samhällsanalys där man försöker kartlägga utmaningarna i det svenska samhället, identifiera problemen och sen också börja formulera lösningarna på dessa problem. Mm. Vad betyder det att Socialdemokraterna befinner sig i en sån här djup kris nu? Vad kan det föra er någonstans? Att vi har nya möjligheter. Det är i dessa kristider som nya idéer föds. Och det är den här krisen som har fått oss också att börja tänka nytt och faktiskt också börja arbetet med nya idéer med en egen samhällsanalys. Så det kan vara också positivt. Jag tror att Socialdemokraterna har väldigt goda förutsättningar att komma igen och kanske också lyckas med att sätta den politiska dagordningen ganska snabbt. Inte bara inför valet 2014 utan jag tror att vi även under det här året kommer kunna ha goda förutsättningar att sätta den politiska dagordningen. En optimist syn på det hela. Tack så mycket Ardalan Shekarabi.